klockan 17.30, ja, så nu är det faktiskt pass. Och det är egentligen bara programmet. Jag bläddrar fram det så att det syns. Du behöver bara säga så. Och sen kallar du upp tonen. Ja, kära vänner. Kära vänner. Då är vi färdiga att gå vidare i programmet. Och då hälsar jag nu alla akademiledamöterna och andra som har kommit till. Och vi har också en hel del med på streaming för att vara med när vi delar ut Hans Bergström-priset. Så att min uppgift nu, det är egentligen bara att ge över ordet till Tulla. Här ser ni programmet. Varsågod, Tulla. Tack så mycket, Carl-Henrik och kära vänner, ärade pristagare. Alltså, IVA är en akademi som enligt stadgarna till nytta för samhället ska främja tekniska och ekonomiska vetenskaper och näringslivets utveckling. Så alltså vad vi gör är vi gör analyser och driver projekt för att förstärka en vetenskaplig syn i samhället. Och detta har vi gjort i snart 100 år nu, som ni ser, som ni såg i första bilden. IVA föddes 1919, och då betyder det att vi kommer att fylla 100 år nästa år. Och jag känner verkligen att vårt uppdrag blir viktigare och viktigare nu när populismen till exempel ökar överallt i världen. Mänsklighetens välbefinnande, om man vill säga så, grundar verkligen sig i den kunskap som vetenskaperna ger oss. Och den sanningen som jag också kan säga att det blir tydligare ju mer forskningen avancerar. Att försvara och främja den vetenskapliga synen och grunden är verkligen den bästa försäkringen som vi kan ha för en fortsatt positiv utveckling och välbefinnande i världen. Och ingen organisation förstås klarar av ett sådant uppdrag ensamt, så vi måste samla krafterna för att nå målet. Och media i dess alla former är en väsentlig del av att upprätthålla en forskningsbaserad syn i samhället. Och det är därför IVA delar ut Hans Bergström-priset. Samhället och IVA behöver personer som Hans Bergström som har bidragit till att IVAs pris för vetenskaplighet inom journalistiken, som det heter, Hans Bergström-priset, har kommit till stånd. Då vill jag läsa det här motivationen eller grunden till det här priset. Nu vet jag inte vad händer med min presentation. Det är väldigt mycket som händer här plötsligt. Alltså, IVAs pris för vetenskaplighet inom journalistik har inrättats för att premiera ett vetenskapligt synsätt i media samt för excellent journalistik om vetenskap, teknik, innovation och entreprenörskap. Och detta i en tradition av upplysning, folkbildning, förklaringsdjup, framtidstro och integritet. Och prissumman är 100 000 kronor och priset delas ut årligen. Och då har vi en jury som har varit med och tittat på alla olika förslag och fattat årets beslut. Så där är ledamöterna förstås. Jag har varit ordförande och sen är Hans Bergström, Eva Hamilton, Jan-Olof Johansson, Björn Nilsson och Lena Treskov-Torelle som har varit med delaktiga i det här beslutet. Tidigare pristagare har vi också, alltså Anders Bolling, Bosse Lindqvist och PM Nilsson som har tidigare delats det här priset. Så att då är det min ära att bjuda på scen årets pristagare Katarina Gunnarsson.
Varsågod. Och då låter motivering för Katarina Gunnarssons pris så här. Hon har ofta valt sin egen väg där andra sprungit i grupp. Hon har tidigt sökt upp verkligheter som inte syns på den offentliga scenen. Och hon har ställt öppna frågor där andra har givit tvärsäkra svar. Bristen på tydligt kunskap krav i skolan, de hårt drabbande köerna för behandling av prostatacancer och skjutningarna i utanförskapsområden hör till de väsentliga ämnen hon lyft fram i radio i det senaste året med insikt och inlevelse. I sin arbetsprocess och sina reportage i Främst Studio 1 är Katarina Gunnarsson faktabaserad och utnyttjar på ett gediget sätt forskare och andra experter. Hon borrar djupt, envist och med stor personlig integritet. Ja, här har vi i vart fall en mikrofonvan person. Stort grattis till det här priset. Det är oerhört välförtjänt. Och jag är så glad att din mamma med precis samma kraft också finns här. Och i en dress som syns över hela salongen. Du har ju fokuserat på viktiga verkligheter du vill skildra snarare än lyfta fram dig fram. Och jag tycker det är så... Jag tror att hela juryn tycker det, att det är så befriande i en tid där det räcker med att vara känd för att vara känd och självbespeglande i hög grad. Men du har satt ämnet och sanningen för det självbespeglande. Du har ju varit väldigt aktiv också senaste året och inte minst med skolan i centrum. Vill du säga något till en början om vad som har lett dig fram till det här som jag uppfattar det väldigt personliga intresset för skola och utbildning? Jag har hållit på i 25 år har jag varit framförallt verksam på Studie 1, P1. Och nu senast har jag gjort en serie om skolan, om kunskapssynen i skolan och läroplanerna. Ja, det har blivit två vändor, först i mars och så nu igen med tre nya reportage. Och det handlar om den konstruktivistisk syn på kunskap som har blivit allt mer tongivande i läroplanerna. Och det började med, det berättade jag för dig också, att jag har en väldigt längtan till bildning och kunskap själv. Och det har jag från bland annat min släkt som har verkligen fått kämpa för det. Från min pappa föddes 1916 och hans mamma längtade efter kunskap och så. Så det finns ju också i folkrörelse Sverige en sån längtan. Så jag har det i mig. Och så började, och jag har försökt ge det till min egen son, det berättade jag för dig också, jag var så glad i somras, han var 15 år och han satt och läste in sig på historia och satt alldeles självmant och lyssnade på så här historiska poddar om från Oxford University. Jag var så jätteglad för det där. Och sen så kom han till ett gymnasium, jag ska inte säga vilket, och så ramlade han in i den här helt annorlunda verkligheten med en lärare som sa direkt till mig att den här typen av kunskap, den har man inte så stor nytta av längre. Det är andra saker som premieras. Så då frågade jag, vad är det för andra saker? Ja, men det är förmågor, sa han. Du har väl läst läroplanen? Och då läste jag den här läroplanen och blev väldigt intresserad av hur kommer det sig att man hade så lite fokus på faktauppgifter? Och så la jag upp det här på Facebook och sa att jag förstår inte riktigt. Och då fick jag 163 kommentarer från andra journalister som också sa till mig att vi förstår inte heller riktigt varför vi inte kan hjälpa våra barn men deras skoluppgifter, vi var själv duktiga i skolan men vi kan inte riktigt. Och då började jag titta, vad var det som har hänt med läroplanen från det att jag själv gick i skolan till
min son går där idag. Och då ser jag ju hur läroplanen har förändrats både 93 och 2011. Jätteintressant är det där faktiskt. Mm. Men du berättade lite då också när vi talades vid före om din familj och uppväxt och varför utbildning var så viktig. Kan du säga något? Ja, och då tänkte jag skulle faktiskt visa lite fotografier. Jag frågade om jag fick ta med mig det, så då tar jag med mig det. Nej, men just också att jag är väldigt glad att jag får det här priset för som folkbildare. Och då tänker jag på min pappa, han föddes ju 16. På tal om att kunskap och folkbildning är någonting väldigt fint i Sverige, att vi har det. Och här är han är död sedan 15 år tillbaka. Men han är... Titta, här är min pappa. Magnus Gunnarsson hette han. Och han hade en mamma som hette Elida Månsson. Och hon fick gå... Det här är när hon fick gå en kurs på en folkhögskola. Och det hon, här var hon lycklig. Och hon längtade efter kunskap och bildning. Men sen fick hon åka tillbaka till bondgården i norra Skåne, i Karja, Göinge. Och där fick hon 9 barn och dog i cancer som 53-åring. Men hon hade den här starka längtan efter bildning och kunskap. Och min pappa då kände av det, att hon längtade efter det. Och hon lyssnade alltid på vetenskapsprogrammen på radion. Och det var hennes värdighet och det var hennes glädje i en väldigt karg miljö. Och när jag sökte in till DIs radiolinje för 25 år sedan, då skrev jag om henne att det är hennes... till hennes minne och för glädjen hon fick i bildning och kunskap så ville jag bli journalist. Så jag är väldigt glad att jag får det här priset med den här motiveringen idag. För henne och för alla andra kvinnor och män som inte har fått det där för givet utan som har haft en stark längtan. Och därmed värderar det desto mer. Därmed värderar det desto mer och också blir lite arg när det inte riktigt skrivs in i läroplanerna. En radiopersonlighet är ju sin röst i väldigt hög grad. Alltså det är förbluffande, jag vet, typ Jan-Olof Johansson också. Men han är sin röst och du är också din röst. Så jag tänkte vi kunde ta lite ljudklipp från ett av dina reportage i veckan. Kunskapskraven i historia. Det visar sig att vägarna leder fram till en för många okänd maktfaktor. Nämligen professorn i historia och historiadidaktik, Per Eliasson. Han har varit ansvarig för lärarutbildningen i historia vid Malmö högskola. Och det var han som var samordnare för Skolverkets räkning när man arbetade fram de nya kursplanerna både för grundskolan och för gymnasiet. Och han har i flera år varit med om att utforma de nationella proven i historia. Det är Per Eliasson och hans kollegers historiesyn som tusentals elever och lärare nu ska följa. Och så här säger han om sin kunskapssyn. Sättet att närma sig det här stoffet är inte att läsa in det, memorera det, reproducera det på ett prov. Utan sättet att tillgodogöra sig stoffet är att samtidigt arbeta med att diskutera. Ja, hur har man kommit fram till det här? Vilka olika perspektiv kan vi se? Det är ju inte så att det existerar en historia om ryska revolutionen som ligger liksom en skatt i jorden som man bara gräver upp och som man kan säga så här var det. Det du kallar för faktakunskaper, referenskunskaper. Men professorn i historia Per Eliasson är nöjd. För några år sedan märkte han att historielärarna, trots hans formuleringar i kunskapskraven, hade struntat i dem och gjort som de alltid hade gjort. Men efter tillsägelser och hans nationella prov så hade nu lärarna börjat följa hans historiesyn. Att föräldrar och elever inte känner igen sig ser han som något positivt. Ja, du hittade alltså, det är samma i biologi till exempel som också präglas av det här med att man inte några kunskaper utan man ska lära sig perspektiv. Du hittade alltså en person som har bara skrivit de här kursplanerna i stort sett och betygskriterierna. Det överraskar mig väldigt mycket, jag hörde reportaget att jag trodde det var stora kommittéer som satt och sysslade med det här. Men det är en professor på Malmö högskola. Hur hittar du honom för det första? Jag pratar ofta med folk, så gör jag med mycket av min journalistik. Att jag hittar sällan ett dokument så, utan jag pratar runt. Det är faktiskt min grävteknik också, att prata med människor. Så att jag... Tänker jag med min mamma här som är 90 år som har världens alla sjukdomar men är här ändå. Det är jag väldigt glad för. Hon är född i en lanthandel.
Och det tänker jag också, att hela tiden vara i ett samtal med människor och ta reda på saker. Och jag har nästan aldrig klackskor, så jag har platta skor. För jag ska kunna gå mycket. Och det är mycket så jag får reda på saker som händer i samhället. Att jag är vid korvkiosker och jag tycker om att vandra i bruksorter. Och liksom gå långt och hitta människor som sällan hörs. Så det är också en slags intervjuteknik. Du har varit väldigt återhållsam med din egen uppfattning och låtit de som du intervjuar tala och framträda. Men du, i det här sammanhanget, när det inte är radio utan IVA, så kanske du kan säga lite mer vad du har upptäckt vad gäller kunskapssynen. Nej, men jag tänker att jag är väldigt mycket public service också. Att jag tänker att det är å ena sidan och å andra sidan. För det är klart att det resonerande och det argumenterande och den egna åsikten. Det är klart att det är viktigt. Det är inte så att man vill tillbaka till en korvstoppningsskola. Men det kanske handlar om nivåerna. Det kanske ska vara 50-50, inte 30-70. Det är så jag tänker. Möjligtvis om jag ska ha en egen åsikt. För det slår också ut. Det slår ut barn med utländsk bakgrund som har väldigt svårt för de här långa argumenterande svaren. Det slår ut arbetarklass. Men det slår också ut sådana barn som kanske min egen son som är lite nördigt kunnig i liksom faktakunskaper. Det har ett pris. Jag förstod att du är utbildad i idéhistoria, ja, också. Så att, för att det är ju tydligt att du följer lite andra spår än de flesta journalister. Har det påverkat ditt val av ämnen och teman? Ja, lite grann kanske det har gjort. Men jag tycker att det är väldigt spännande att se i vår tid. Vad är det som rör sig? Då blir jag alltid som allra gladast när jag får gå. Jag har en idé att det händer någonting. Jag har varit ganska tidig med att göra om de här framväxterna av utanförskapsområden i små och mellanstora städer. Och det är också att vara lite så här, att pejla in saker i samtiden. Att känna av att oj, nu finns det en oro här. Det finns en oro i den här bygden. Och det är lite så här mentalitetshistoria. Innan alla andra riktigt har varit där så känner jag av det. Men det är ju för att jag går så mycket, tror jag. Att jag inte sitter still på redaktionen. Jag kan berätta för dig att vi har en oerhört noggrant arbetande jury. Uh-huh. Som inte bara går på senaste året utan som pejlar hela din professionella livshistoria. Och det framgår av motiveringen också att vad du gjorde på ett mycket tidigt stadium när det gäller migration och så kallade utanförskapsområden och liknande har ju blivit uppmärksammat nu. Men du gick ju in redan 1993 i Jordbro och några år senare i Hammarkullen. Vad var det du upptäckte redan på 1990-talet? Nej, men jag var väldigt tidig med att jag gjorde om utanförskapsområden vid 90-talet. Ja, 93-94, men också om hederskultur och radikal islam. Var jag tidig med där. Men vad var det jag märkte? Nej, men jag märkte ju framväxt. Jag hade varit i USA som så här utbytesstudent när jag var 19 år. Och då såg jag ju såna här områden som var helt segregerade utanför Newark, New Jersey. Man kunde inte gå till busshållplatsen. Det fanns tiggare på gatan. Det var ett sånt hårt klassamhälle. Lite så otroligt brutalt samhälle. Jag tänkte, det där kommer vi aldrig kunna få i Sverige. Vi är en välfärdsnation och så. Och sen såg jag plötsligt hur de här tecknena började komma. Att du hade områden där 50% gick ut utan fullgoda betyg. Och då fanns det väldigt många som varnade mig. Och de människor som bodde i de här områdena själva sa till mig att det kommer inte lösa sig av sig själv. Du måste berätta det här för de som sitter på makten. Det är red alert. Liksom. Det är fara. Och det sa människor som bodde i de här områdena. Jag vet en kille jag intervjuade i Hammarkullen, en gängmedlem. Och då så, det var väl kanske 97, då sa han till mig att, och då sa han, men det löser sig nog, sa jag. Det blir väl bra sen, när ni har varit här några år. Och då sa han, nej, det löser sig inte. Förstår du det, sa han till mig, jag sa, man ska inte vara så orolig. Jo, att vara orolig är att bry sig, sa han till mig. Att man inte är orolig, då bryr man sig inte. Bara, det löser sig. Nej, det löser sig inte. Du kan inte ha 50% av klasser som går ut utan fullgoda betyg i de här områdena. Du kommer få människor som antingen söker tröst i religionen eller i kriminaliteten. Och det sa han då. Vad var det? 97. Min man är här. Vad kunde det ha varit? 96 kanske. Ja. Och då kom jag hem och sa så här. Det är farligt. Det kan hända något farligt. Folk bara, ja, det löser sig. Nej. Och då tänkte jag på honom just det här. Att vara lite orolig, det är faktiskt att bry sig. Och det sa de här människorna där i de områdena. Mamman i Jordbro, killarna i gänget. Ja, så vidare. Förlåt.
Och du fick berättelser också om de första terroristrekryterarna. Ja, för då kom de in och just exploaterade den där känslan av sorg som många unga killar kände. Jag såg dem och då umgick jag mycket med somalier i Rinkeby på den tiden. Och då sa de det. De kommer gående nu, sa de. De kommer missionerande nu. Och vi känner inte igen de här människorna. De vill att vi ska ha niqab och stora slöjor. Men vi hade inte det traditionellt i Somalia. Så att då berättade de för mig att nu kommer de här. Och sen har vi ju sett fler och fler av dem. Men det här var då för ungefär 20 år sedan. Hur... Och det väckte väl en väldig uppmärksamhet då, det du gjorde? Nej, men det var nog, om man nu ska vara självkritisk mot kåren, så var det ju många som just trodde att det skulle lösa sig på något sätt. Det skulle, och det trodde väl jag också på ett sätt. Att jag trodde att vi levde, att det skulle inte bli som i Newark, New Jersey här. Vi skulle inte få den utsattheten. Jag ville väl inte riktigt heller tro det, men tyvärr fick ju de här killarna på torget och mamman i Jordbro, fick de ju lite rätt. Men vad mötte du för reaktioner i medievärlden? Fanns det ett intresse för att gå vidare med det du visade? Jag har alltid haft fantastiska chefer på Sveriges Radio. De har alltid stöttat mig och låtit mig samla in de här rösterna. Och det är jag otroligt tacksam för. Men sen kan jag väl säga att generellt i kåren så var det nog många som... Ja, jag tycker väl att det varit lite lågt i taket, det kan jag säga. Men inte på min arbetsplats, men annars... Du hade ju en fantastisk intervju i, det var i torsdags, alltså förra veckan, med Johan Linderoth som skrev den här artikeln på DN Debatt som kanske en del kommer ihåg, om jag ber om ursäkt för 1990-talets pedagogiska idéer, och som jag också skrev en bok om att han kom fram till att läraren måste bära kunskapen. Men det han beskrev var ju att han efter den artikeln på DN Debatt så blev han fullkomligt utmobbad från sin pedagogiska institution i Göteborg. Måste sluta där, blev sjuk. Och han säger att jag kommer aldrig mer att ge mig in i skoldebatten, för det har ett så högt pris bland mina, i förhållande till mina kollegor inom pedagogiken. Det här är ju ett uttryck för vad som brukar kallas för groupthink. Att man har grupper som bildar en kultur, till och med inom akademin, som är väldigt sluten och självbekräftande och där man inte tål några avvikande röster. Har du någonsin mött den typen av groupthink inom medievärlden? Ja, men lite kanske. Men, och det handlar väl om att man vill så gärna att alltihopa ska gå bra. Men då tänker jag på killen på Hammarkulletorget igen. Var lite vaksam, att vara lite orolig, att lita på den här oron, att det måste man ta på allvar, tänker jag. Men det är klart, jag tror att vi har alla velat att det skulle vara så mycket enklare än det kanske blev. Men jag tänker att jag måste vara trogen de människor som berättar saker för mig. Om det är de somaliska killarna som berättar om att det kommer missionärer som är radikala från en radikal islam, eller de flickor som har vittnat för mig om hederskultur. Jag fick ju, det var ju många som ifrågasatte det när det kom. Att nej, det är inte så. Det är samma patriarkala förtryck överallt. Så det har ju varit många som har liksom inte velat se vidden av problemen. Det kan man säga. Men jag har ändå fått jobba på under mina år på Sveriges Radio. Men generellt kan jag ju tycka att det har varit... Jag vet inte om det är liksom... Det är inte ondska. Det är inte liksom... Jag tror att det är snarare en slags... Att det blir obekvämt, tror jag. Hur pass speciell är du på Sveriges Radio att ha den här positionen där du väljer dina egna ämnen och går ditt eget spår? Ja, men det finns en del, det gör det. Ja. Det tycker jag. Du har ju fått pris också här nu för fakta, att du är faktabaserad och utnyttjar på ett gediget sätt forskare och andra experter. Kan du säga någonting mer om hur du arbetar, hur du tänker kring källor? Jag gjorde också ett program om prostatacancer i höstas som jag höll på ganska länge med. Och det är också det här att prata sig ner i en värld. Det är en slags gräv och se vad var det till slut handlade om. Hur kommer det sig att det blev så många män som fick skador efter de här operationerna? Och varför var det inte så i Tyskland?
alltså grävas ner. Och du hamnade i att varenda landsting skulle köpa in en sån här maskin och skulle sitta och operera med, fast kirurgerna gjorde alldeles för få operationer. Och i Tyskland fick man inte operera prostatacancer om man inte hade opererat över 200 i året. Men i Sverige fick man göra det om man kanske hade opererat bara 5. Och då blev det lite hej vad det blev, vad det skars liksom. Ja, ja, nu tycker jag mig brutalt här, men det får ju enorma konsekvenser faktiskt. Och väldigt sorgliga konsekvenser, både för inkontinens och impotens. Och det är ju så att grävas ner, hur kommer det sig att då, att varför ville man ha de här maskinerna? Och då visade det sig att det var någon slags prestige ute i landstingen att skaffa en sån för att rekrytera en kirurg. Så att om man gräver sig ner så kan man hitta vad det till slut handlade om. Och då blir det viktigare med den här robotstyrda maskinen för att kirurgerna skulle få hålla på med den än procentsatsen för följdverkningar. Ja. Det är länk efter länk efter länk. Ja, men man kan borra. Ja. Men det fordrar ju att man är äkta nyfiken. Ja. Och inte, jag har sett så mycket inom medievärlden av att man går ut med föreskrivna berättelser, som jag brukar kalla det. Alltså man har bestämt sig innan för vad berättelsen ska vara. Och sen bara går man ut för att hitta personer som kan illustrera vad man redan bestämt, snarare än att lyssna på aktivt på människor och, som du säger, söka sig fram dit nyfikenheten bär. Och det tycker jag är det bästa som finns, att man tror att man åker iväg på en historia. Ja. Och så visar det sig, nej, men det var ju aldrig historien, det var det här som var historien. Mm. Det var en berättare om något helt annat, ja men då får det bli det. Ja. Så att det är ju att det är otroligt spännande med människor och... Man kan ha en tes och så kan man falsifiera tesen halvvägs in. Men det hör ju också att vara genuint intresserad av fakta. Alltså det finns ju, min erfarenhet är ju att många journalister letar efter något hemligt som de ska avslöja. Men om man bara har ett öppet och sökande sinne så finns det ju alla möjliga data i offentliga register och, som är tillgängliga. Du visade till exempel när den här serien om prostatacancer att hälften av alla män i behov av akut operation får en dröjsmål på mer än en månad, vilket har rätt stora konsekvenser i operation. Och det är en sån här faktum som borde lätt att upptäcka för många, tycker man. Men du gjorde det. Hur fick du fram dessa data? Ja, men jag tror att igen att jag pratade och sen pratade runt med alla de som är experter och så satte de mig på olika spår och sen hittade jag papper och så vidare. Så det är enkelt att hitta fakta om man bara vill, säger du? Ja, jag tror det. Ja. Ja. Okay. Stort tack, Katarina. Det har varit en, ni har hört radiorösten, nu har ni också sett personligheten, Katarina Gunnarsson. Tack. Katarina har ju verkligen visat in i sen tid att radion kan ha makt. Och det har det här senaste om kunskapssyn i kursplan, bakom kursplaner och så, har ju den serien ledde till att Lärarnas Riksförbund svängde häromdagen. Jag vill att kursplanerna ska skrivas om så att det blir mer kunskapsinriktat, faktainriktat. Det gjordes också en följdintervju med Skolverkets nya generaldirektör, som, om jag får uttrycka en personlig mening, var så pinsam så att de tvingas gå hem och tänka om, faktiskt. Men det leder ju naturligen över till nästa pass som handlar just om huruvida radion har någon roll och mening och makt i dagens nya medievärld. Och där tar vi hjälp, liksom för 3 år sedan tror jag det var, du var här, Jonas Olsson som är docent i mediaforskning i Göteborg med speciell inriktning på, du är företagsekonom i din bakgrund, vilket är inte så dumt att kunna ha något medieekonomi, och nyutnämnd chef för Nordicom i Göteborg som bland annat utger mediebarometern. Du är varmt välkommen för din i linje med riktlinjerna för priset att vara faktasökande, faktaredovisande, så brukar vi också ha ett inslag där vi redovisar fakta, inte bara pratar om den medieaspekt som är aktuell för året. Så varsågod. Hör ni mig? Jag hörs. Nu så, hallå.
Ja, men god kväll allesammans. Tack för introduktionen. Det är trevligt att vara här och framförallt så är det väldigt trevligt att vara tillbaka. Jag är väldigt glad för det här förnyade förtroendet. Jag ska göra mitt bästa för att förvalta det. Jag heter Jonas Olsson som sagt och är medieforskare och kommer från en organisation som heter Nordicom. Vi är ett nordiskt kunskapscenter för medie- och kommunikationsvetenskaplig forskning vid Göteborgs universitet. Temat för den här presentationen, vad jag ska göra är att jag ska försöka göra en ganska bred introduktion till det svenska radiolandskapet, och jag kommer utgå ifrån de studier som vi gör vid Göteborgs universitet, och jag kommer framförallt lägga fokus på förändringen över tid. Jag vet inte hur bekanta ni är med den samhällsvetenskapliga forskningstraditionen i Göteborg, men vi gillar ju att mäta saker. Så det kommer bli mycket siffror, det kommer bli mycket grafer, det kommer bli mycket kurvor och staplar. Så är det någonting som kanske inte syns längst bak, så får ni gärna räcka upp en hand så försöker jag liksom, förklara lite bättre. Jag kommer hålla på en kvart ungefär, hoppas jag. Jag tänkte vi skulle börja i den här bilden. Det här är från mediebarometerundersökningen som vi gör vid Nordicom, har gjort i väldigt många år. Den här övre kurvan visar andelen av den svenska befolkningen mellan 9 och 79 år som en vanlig dag lyssnar på radio i någon form. Det kan vara vanlig radio, det kan vara i bilen, det kan vara podcast eller via webben. Den här kurvan beskriver utvecklingen över 2000-talet. Och som vi ser så rör det sig om en svag men ändå ganska tydlig nedgång, åtminstone om vi tar hela det här skedet i beaktande. I början av 2000-talet så lyssnade ungefär 80% av den svenska befolkningen på radion vanlig dag. 10 år senare var det nere på 70% och vi närmar oss ganska snart 60%. Så det är en nedgång. Och det här är ingenting som är unikt för Sverige. Det här är ingenting som är unikt för radion. Det ser likadant ut för tv. Tittar vi på hur det ser ut inom dagspressen så är kurvorna ännu brantare. Lika fullt så är det ändå 60% av svenska befolkningen som lyssnar på radion varje dag. Så det finns fortfarande goda skäl att prata om radion som ett massmedium. Ett område där radion fortfarande är väldigt starkt, det är i bilen. Det är den mellersta kurvan. Där har vi mätningar sedan 2007. Där har det egentligen inte hänt så mycket, utan en tredjedel av svenskarna lyssnar på radion i bilen. Radion är fortfarande ett väldigt bra bilmedium. Det har liksom inte digitaliseringen ändrat på. Vi ser också, och det är den understa kurvan. Det här är ju det nya, det är internet. Det är webbradio och poddradio som utvecklas väldigt snabbt men från väldigt låga nivåer. Och som vi ser så är det fortfarande, åtminstone om vi ser till hela befolkningen, en ganska liten andel av svenskarna som lyssnar regelbundet på webb eller poddradio på nätet. Den viktigaste bakgrundsfaktorn, om vi nu ser på den här övergripande kurvan, vad det är som förklarar den här utvecklingen, det är åldersfaktorn. För vad vi ser är att det framförallt är de yngre generationerna som i allt mindre utsträckning lyssnar på radio, tittar på tv och läser tidningar. Och det gäller inte minst för Sveriges Radio. Det här kommer också från Mediebarometern. Här har vi delat upp radiolyssnarna. Dels utifrån generation, men sen också utifrån om de lyssnar på Sveriges Radio eller kommersiell radio. Om vi ser på Sveriges Radio så är det en väldigt tydlig skiktning i generationer. De som lyssnar allra mest är äldst, de som lyssnar allra minst är yngst. Så här har det alltid sett ut, men mönstren har blivit tydligare under 2000-talet. Kommersiell radio, där ser mönstren lite annorlunda ut. Vi ser att de kommersiella radiostationerna når ungefär lika mycket folk i de yngre grupperna, men framförallt som man svagar bland de äldre, och det är inte heller riktigt där som målgrupperna finns. Den svenska radiomarknaden är ju, kan man säga, en dualistisk marknad om vi ser till finansieringen. För vi har å ena sidan Sveriges Radio som i princip uteslutande finansieras av licensintäkter, och så har vi den kommersiella radion som nästan uteslutande finansieras av reklamintäkter. Och det här
reklam, vad ska vi säga, beroendet inom den kommersiella radion gör ju att radiomarknaden blir ganska konjunkturkänslig. För som ni vet, alltså, reklammarknaden är ju en av våra mest liksom, finstämda konjunkturindikatorer. Och om vi tittar på radioreklamförsäljningen i Sverige över tid. Det här är inte från Göteborg, det här är från Stockholm, det här är från IRM som är det företag som sköter eller som följer reklammarknadens utveckling i Sverige. Det här är den årliga försäljningen av radioreklam i Sverige sedan starten av kommersiell radio i början av 90-talet. Hade vi lagt en BNP-kurva på detta så hade de följt varandra på ett ganska galant sätt. Vi ser hur radioreklamförsäljningen har följt den allmänna konjunkturen på ett ganska elegant sätt. Men vad vi framförallt ser det är att radion under de senaste åren haft en väldigt stark tillväxt som reklammedium i Sverige. 2017 var ett rekordår. Det har aldrig sålt så mycket radioreklam i Sverige som det gjorde under fjolåret. Prognosen är att det kommer fortsätta öka under 2018. Under den här perioden, sedan 2013, så har radioreklammarknaden i Sverige, och nu är det bara den som alltså reklamen som sänds i radio, inte på internet. Där har vi sett en tillväxt sedan 2013 på 57% på den av försäljningen av radioreklam. TV har under den perioden backat med 11% eller 10% försäljning av tv-reklam. Försäljningen av tidningsreklam, alltså tryckt tidningsreklam, har backat 40%. Så radioreklamen är på frammarsch. Radioreklammarknaden växer snabbare än reklammarknaden som helhet. Så det är lite positiva tider på den kommersiella radiomarknaden just nu. Hur mycket pengar är det här egentligen då? En knapp miljard. Ser man till reklammarknaden som helhet i Sverige så är radion ett väldigt litet reklammedium. Det här är ungefär 3% av de samlade reklaminvesteringarna i Sverige. Den här miljarden som då de kommersiella bolagen slåss om kan jämföras med de 2,8 miljarder som Sveriges Radio får varje år via licensmedlen. De kan också jämföras med de här siffrorna från 2016, men de 1,9 miljarder som Spotify drar in i Sverige varje år. Det är de tre. Alltså Spotify är ju inte på radiomarknaden, men de konkurrerar ändå om människors lyssnande. Den svenska kommersiella marknaden är ju, radiomarknaden är ju väldigt i sitt innehåll orienterad mot populärmusik, mot ett populärt innehåll. Vill man som radiolyssnare få nyheter, lite mer kvalificerad nyhetsjournalistik, samhällsjournalistik, så är det Sveriges Radio som finns. Det finns liksom ingen annan i Sverige på det området. Och vill man ha nationella nyheter, då är det Ekot som gäller. Det här är samma kurva. Det här kommer inte från Mediebarometern. Det här är från SOM-institutet, de nationella SOM-undersökningarna. Det här är användningen eller lyssnandet på de mörkblå kurvorna. Det är Ekot och de lite ljusare, eller förlåt, staplarna. De lite ljusare staplarna är, de har bakat ihop Aktuellt Rapport. Så det är liksom Sveriges Televisions nationella nyhetssändningar. Och här ser vi mönstren återkommer. De här generationsmönstren. Vi ser att både Ekot och Aktuellt och Rapport har väldigt svårt att nå de unga lyssnarna och tittarna. Medan i synnerhet TV har en exceptionellt stark ställning fortfarande bland pensionärer i landet. Vad som ytterligare, och det här är heller ingenting som är unikt för Sverige, så här ser det ut i de flesta andra länder också. De etablerade, gamla etablerade nyhetsmedierna har svårt att nå de unga människorna. Men vad som utmärker Ekot utöver det, i relation till Aktuellt Rapport, i relation till TV4, det är att vi också ser en ganska tydlig skiktning när det kommer till resursstyrka. Ekot är huvudsakligen ett nyhetsmedium för högutbildade personer, höginkomsttagare, politiskt intresserade människor, människor i storstäder. Och det är en skiktning som vi inte riktigt ser för Aktuellt Rapport eller TV4-nyheterna. De här mätningarna kom ifrån SOM-institutet. SOM-institutet mäter ju också förtroendet
för en rad samhällsinstitutioner och har gjort så under många år. Så vi har väldigt fina tidsserier över hur svenskarnas förtroende för våra institutioner har förändrats. Och en av de institutionerna som vi studerar är ju förstås Public Service, Sveriges Radio och Sveriges Television. Så här, nästa bild. Det här är andelen av svenskarna i olika generationer som säger sig ha förtroende för Sveriges Radio 2010 och 2017. Väldigt lite har hänt om vi ser på den samlade utvecklingen. Det har sjunkit lite i den här åldersgruppen, men det är nästan på gränsen till en sån här, mätfel. Men det är väldigt stabilt. Förtroendet är lite lägre bland de unga. Och det är framförallt, det är inte så att unga inte har förtroende eller säger sig sakna förtroende, utan det är att de inte har liksom de har inte kontakt med det. Alltså de som inte säger sig ha förtroende, det är de som inte kommer i kontakt med Sveriges Radio och säger att jag vet inte, jag har ingen åsikt i den här frågan. Tittar man på den andelen av befolkningen som säger sig sakna förtroende för Sveriges Radio, så är den försvinnande liten. Det är ungefär 4% 2017. Så det är stabilt. Sverige och Sveriges Television har ungefär samma utfall. Public Service har varit och är fortfarande en av våra mest förtroendegivande institutioner som vi har i Sverige. Det är den övergripande bilden. Börjar man borra ner lite grann i de här siffrorna så har det ändå rört på sig. Saker är inte likadana idag som det var för 7-8 år sedan. Den här figuren visar, det här är en ETA-analys. ETA är ett vad ska man säga, korrelationsmått som mäter sambandet mellan två variabler. Vad vi har här är relationen mellan medieförtroende och partisympati. Alltså i vilken utsträckning ens förtroende för medier styrs av eller kopplat till vilket parti man sympatiserar med. Och det är för nu har vi buntat ihop det, så det är dagspressen och för radio och tv, men som ni ser så är utvecklingarna väldigt lika. Sverige var, om man ska karakterisera det svenska medieförtroendet historiskt, så har det i väldigt hög utsträckning saknat partipolitiska förtecken. Medieförtroende har i Sverige inte varit en partipolitiserad fråga, vilket såklart har varit väldigt bra. Moderater har tyckt samma som socialdemokrater, som centerpartister, som folkpartister. Och så var det också fram till ungefär 2008. Vad som därefter har hänt är att vi har fått en partipolitisering av medieförtroendet. Och det gäller för radio och tv och det gäller för dagspressen. Givetvis, vad som har hänt sedan 2008, det är ju Sverigedemokraternas entré på den politiska scenen. Och det är också där vi hittar förklaringen till att vi ser de här mönstren. Det här är min sista bild. Nu har vi istället för att dela upp det på generationer delat upp medieförtroendet, andel som sägs ha förtroende för Sveriges Radio utifrån vilket parti man sympatiserar med på riksnivå. 2010-2017, väldigt få förändringar mellan de här 7 åren. Några partigrupper har ökat, där förtroendet ökat bland VS, Centerpartiet, minskat i någon grupp. Moderaterna har inte förändrats någonting, Miljöpartiet inte heller, inte Liberalerna. Väldigt stabilt. Och det har inte heller hänt någonting om man sitter hos Sverigedemokraterna som grupp. Men förtroendet ligger väsentligt lägre och den gruppen är väsentligt större idag än vad den var för 7 år sedan. Så vad vi ser här är att vi har fått en förskjutning av de personer som saknar förtroende för Sveriges Radio och Sveriges Television har väldigt mycket kommit att samlas kring Sverigedemokraterna. Och det är den stora förändringen, för den typen av mönster har vi inte sett förut i Sverige. Sverigedemokrater har generellt sett ett lägre institutionsförtroende. Det ligger liksom i den typen av partiets natur. Men det här är ju
tydligt, alltså den här medieförtroendet, förtroendet för Sveriges Radio, Sveriges Television, är väldigt nära förknippat med vilken inställning man har i immigrations- och integrationsfrågan. Den färgar väldigt mycket. Sverigedemokraterna litar inte på bevakningen, och det tar sig också uttryck i ett mindre förtroende i inte bara för public service utan för media generellt sett. Så på samma sätt som att integrations- och immigrationsfrågan liksom har slagit in en kil i den, ska jag säga, svenska samhällskroppen, så har den också gjort det när det gäller medieförtroendet. För medielandskap, mediemarknaden generellt sett, och för public service specifikt. Tack så mycket. Fart var en lysande, skitbra genomgång. Vad roligt, tack så mycket. Ja, tack för det. Och så vill jag säga till Katarina, alltså du är en samhällsjournalist av liksom bästa sorten. Och du, som Hans påpekade, det var väldigt tidigt som du var ute och insåg komplexiteten i den fråga som idag är så dominerande, integrationsfrågan. Och det var ett läge när ganska få journalister gjorde det, och de som gjorde det fick ganska mycket däng. Därför det var inte tillåtet. Det fanns en rädsla att det skulle uppmuntra strömningar som ingen ville ha. Men du har ditt snälla och väna sätt. Du är liksom, ingen blir ju arg eller rädd på dig och får folk därmed att öppna sig. Så jag är så glad över att du fick priset. Tack. Nu vill jag kalla upp på scenen en liten panel. Och då har vi Christer Modig, som är, nu ska jag bara säga att jag får rätt heter på det, MTG, alltså kommersiell radio, men du heter så mycket som Modig, affärsområdeschef. Just det. Jan Petersson är strategidirektör på Sveriges Radio. Och så har vi Jörgen Wittfeldt, som är på Kvartal, tidigare i Sveriges Radio. Tidigare också en mycket av fortfarande skicklig samhällsjournalist, men som har valt att lämna det stora skeppet och göra något nytt. Jag ska börja med dig som är kommersiell. Ja. Därför det är ganska stora förändringar på gång nu. I höst eller i augusti så får kommersiell radio för första gången tillgång till rikstäckande FM-nät. Ni vill säga att man kan höra på er i hela landet. Mm. Berätta mer om det. Vi har ju tidigare haft lokala tillstånd som delades ut då 93. Och vi fick ju de frekvenser som blev över från Sveriges Radio. Det är de vi inte ville ha egentligen. Och det gick ju, det här med att vi ska göra lokal radio gick ju inte alls så bra. Inom loppet av ett år så började man slå samman de här lokala stationerna till nätverk. Så situationen som den är just nu är 103 lokala stationer som är sammanknopade till ett nät som nästan har nationell täckning, och så två halvnationella och så några små kanaler. Och då har vi slagits för att, ja, men kan inte ta och gruppera de här tillstånden så att vi får nationella radiokanaler på den kommersiella sidan. Istället för att vi ska behöva gå igenom samma process igen. För våra tillstånd, de går ut nu i sista juli. Och istället då för att hamna i den auktionsförfarande som vi har, vi ska buda de här tillstånden och kanske få en schweizerost av nätverk till slut. Så lyckades vi få ihop tre nationella nätverk som nu tre aktörer har budat på. Och vi fick faktiskt, det kom också 35 regionala kanaler som vi lyckades vinna i 19 marknader. Vilket betyder att vi faktiskt kan göra ett fjärde nationellt nät också. Ni får in nästan en miljard sammantaget, ni tre, på reklamintäkter. Ja. Vad kostar att ni, vad får ni betala i koncessionsavgift? Oj, nu de nya koncessionsavgifterna så ska branschen totalt 1,4 miljarder. Ungefär. Och hur går den affären ihop? Ja, men nu är den här koncessionsavgiften, den ska betalas den 1 augusti för en tillståndsperiod på 8 år. Mm. Men jag kan ändå drista mig till att säga att det inte är en särskilt lönsam verksamhet det här. Nej, det har inte varit det. Nej. Men vi tror fortfarande på radio. Jörgen, berätta om Kvartal. Berätta om för oss här, vad gör du? Jag gör två podcaster som heter Fredagsintervjun, som är någon slags hybrid mellan Ekots lördagsintervju och det som heter Söndagsintervjun.
Alltså någon slags mellan en personintervju och en sakintervju, ofta med makthavare. Och så gör jag sedan några månader tillbaka ett program som heter Veckopanelen, som ska vara ett sammanfattande politiskt program om veckan som gått, som där det får ta lite längre tid kanske än vad jag har varit van vid på public service. Och hur får ni ihop ekonomin? Genom generösa gåvogivare. Ingen reklam? Inte än, nej. Och troligtvis inte heller. Ni är beroende av gåvogivare. Vilka är gåvogivarna? Gåvogivarna är, i alla fall så här långt, så är det ett relativt litet antal personer som ger ganska mycket. Men till vår stora glädje så har vi fått in spontana gåvor varje månad utan att be om det, som börjar bli ganska stora nu. Så att vi håller på att titta på en modell där vi kanske kommer mer att gå över till en Patreon-variant där vi har många fler gåvogivare som ger lite mindre. Men är detta en hållbar affärsmodell? Vi vet inte. Jag blir lite orolig när jag hör det. Vi vet inte, men det känns väldigt lovande. Vi får väldigt mycket engagemang och väldigt mycket kärlek från vår publik. På ett sätt som jag aldrig upplevde på Sveriges Radio, måste jag ärligt säga. Det kanske är för att man tar Sveriges Radio för givet också på ett annat sätt. Du kommer in på det, vad är, när du lämnar det här väldigt bred, alltså du har ju en väldigt slagkraft i Sveriges Radio, om vi ser på Katarinas, så får hon, halva 60% av Sverige lyssnar dagligen. Du får ju en mycket liten slagkraft där du är nu, och du har en affärsmodell som känns väsentligt otryggare än den här tv-licensen eller radiolicensen. Säg inte det. Vad fick dig att ta det här steget? Det är ganska drastiskt. Jag var väl redo personligen för en utmaning, som det heter. Jag hade gjort och haft mycket kul på Sveriges Radio och lärt mig mycket, men kände mig ganska färdig. Och jag har varit lockad av det där att förtjäna varenda lyssnare själv. Jag kunde väl uppleva att vi på Sveriges Radio ibland just tog lyssnarna för givna. Fick de gratis? Mm. Ja, och inte var alldeles överdrivet intresserade alltid heller av vad de ville ha eller vad de tyckte. Men tror du, är liksom, ni två står ju, för tidigare så var ju, det var ju bara Sveriges Radio. Det var Sveriges Radio. Du står för ganska stor del av radiolyssnandet, du står för en ganska liten del, men ni kan växa och ni kan bli ganska många Jörgen Wittfeldare så småningom. Mm. Vad ser ni en fragmentisering på gång inom radiosidan som är växande eller som... Ja. Men jag ser ju att just teknikneutraliteten på sikt i alla fall kommer göra att det blir mycket mindre skillnad att ratta in min fredagsintervju jämfört med någonting som går i Sveriges Radio. För att många, i min generation och under den, så att säga, mina barn och så, de tänker ju inte så att nu ska jag gå och sätta på radioapparaten, utan mobilen är vägen in och där kan man välja antingen en podd eller man kan välja... Det är lika lätt att välja dig som P1. Ja, ja, det är det faktiskt. Och Jan Pettersson då, hur liksom, utifrån ditt perspektiv, hur ser du den här fragmentiseringen och hur ser du Sveriges roll i den? Sveriges Radios roll i den? Vi välkomnar naturligtvis all konkurrens som finns inom radiobranschen, för att det är så att rösten, ljudet, är ju starkare än någonsin. Men när folk använder ljud på ett sätt som man inte gjort på många här så. Alltså röststyrning kommer till exempel, vi har smarta högtalare. Vi ser att det händer väldigt mycket inom ljudet. Och Spotify och allt det där. Vi ser också att antalet minuter som folk använder för att lyssna ökar på totalen. Och det trodde vi ju inte om för 10 år sedan eller så. Det var det väldigt mycket bild. Va? Men nu ser vi ingen styrka som finns i ljudet. Och ljudet kommer ju också användas för att söka på nätet. Man kommer med rösten, alltså tala och få söka på nätet. Inte bara via bildskärmar. Och det är ju väldigt positivt att det finns en sån kraft. Och det är ju positivt då att de kommersiella stationerna nu får möjligheter att vässa sitt utbud och få bättre genomslag. Men du fortsätter där med att rösten att söka på nätet. Hur gynnar det radiolyssnandet då? Ge oss ett led till att, där. Att ljudet får en starkare ställning i samhället. Mm. Överhuvudtaget alltså. Att rösten och ljudet och musiken många gånger kring med sina hörlurar på stan och lyssnar. Det trodde vi inte tidigare. Vi trodde det som var bilden skulle vara en helt dominerande. Och så är det inte idag. Vi ser ju att vi har 6,8 miljoner lyssnare varje vecka på Sveriges Radio. Och vi har ungefär 1,3 miljoner som tar del av vårt utbud varje vecka on demand. Vad som händer så är då att det vi så att säga, förlorar på gungorna vinner vi inte på karusellerna. Utan det gäller nu för oss att hitta någon slags balans mellan det linjära, FM-broadcast som är det absolut viktigaste idag, och den lyssning linjärt som sker på webben och i mobilerna och så. Och försöka hantera det med att vi får en ökning även digitalt.
där vi försöker på olika sätt nå publiken. Dels vill vi samma med tv. Ja, precis, samma med tv. Men det är inte riktigt samma hastighet i det hela. Vi vet ju inte hur snabbt det här kommer gå på vilket sätt. TV går ju mycket fortare. Mm. Men vi ser ju ändå tendenser. Men som det ser ut idag så är ju radio och FM fantastiskt starkt. Och inte minst genom att ni satsar, att ni börjar göra den här satsningen, är också en signal att FN faktiskt står sig starkt. Men vad som händer på tv-sidan, som alltså, Sveriges Television tappar ju också. Och även om Play växer så växer inte, Play lika starkt som Sveriges Television tappar. Och det är väl samma, i Sveriges tendens. Radio. Ja. De stora drakarna på tv-sidan, det är ju Netflix, HBO och YouTube framförallt. Den stora draken hos er, vem är den då? Är det Christer? Det är ju många som säger till oss, är det Spotify? Men Spotify kommer inte bara, men vi... Alltså Spotify har totalt förintat skivbutikerna. Det är liksom den moderna tidens skivbutik. När vi frågar våra lyssnare hur många som lyssnar mindre på oss än tack vare Spotify, så är ungefär 15% som säger att jag lyssnar mindre på radio idag än vad jag gjorde för ett år sedan på grund av att jag använder Spotify istället. Och det är i huvudsak musiklyssnarna. Så för våran del så måste vi vässa vårat innehåll. Absolut. Men samtidigt så gör vi ju innehåll från helt olika liksom, utgångspunkter. Vi är ju där för att göra ett så publikt innehåll som möjligt, så populärt innehåll som möjligt, så vi kan skapa de här kontakterna som vi sen kan sälja till annonsörerna. Det är ju hela kommersiella radions existens som är baserat på det. Men vi måste ändå utveckla våra produkter. Och jag tror det argumentet vi använder väldigt mycket, varför det audio växer, så är det för att det är det enda media du kan konsumera medan du gör andra saker. Det är så mycket vi ska göra under en dag. Och vi har inte tid att sätta oss ner och läsa en tidning. Man kollar Facebook lite grann sådär. Men radio, audio kan du liksom konsumera medan du gör andra saker under hela dagen. Du, som Jonas pekade på här, det är väldigt mycket populär musik och skojs i din radio. Ni försökte, ni hade en... Radio 1. Med Robin Aschberg. Ja, Så det var någon form av samhällsjournalistik. Ja. Och den la ni ner. Funkar inte seriöst? Funkar inte Katarina i din radio? Jo, alltså Radio 1 la vi inte ner för att det inte funkade. Radio 1 la vi ner för att vi hade lönsamhetsproblem. Vi hade Riks FM inom MTG som då hade i stort sett nationell täckning. Mm. Men vi förlitade oss på ett samarbete med Energy som 2012 hoppade över till våra konkurrenter. Men ni har inte startat någonting annat? Nej, men så över en natt så förlorade vi all vår livskraft egentligen. Och det är med nöd och näppe som att MTG Radio finns kvar idag. Att de här nationella tillstånden kom var en nödvändighet för att vi skulle överleva helt enkelt. Men vi hade den satsningen därför att vi såg framför oss vid det tillfället en digitalisering utav radio. Mm. Där en kanal som Radio 1 skulle ha möjlighet att komma ut på en digital plattform och faktiskt kunna vara en drivande kanal i att förflytta lyssnare från analog radio till digital radio. Och i det hade vi fått en dubb. Då hade Jörgen varit precis lika, vad ska jag säga, samma storhet nästan som Dagens Eko eller lördagsintervjun. Absolut. Det blev ingen dubb, Janne. Nej, det blev det inte. Och vi har ju haft diskussion med regeringen om detta och det kom aldrig någon besked. Kom faktiskt halvdant besked kan man säga i en debattartikel som kulturministern skrev. Men inga riktigt tydliga besked. Och nu kommer ju en public service-utredning om ett antal veckor. Och möjligtvis så kan det där, jag vet faktiskt inte, men möjligtvis kan det där nämnas någonting om DAB. Och vad är problemet med att det inte blev någon DAB? Ja, det är ju teknikfrågan. Alltså, behövs tekniken? Kan man gå direkt till webbsändningar? Alltså på annat sätt använda IP-sändningar än man gör idag? Så att det var det som har varit diskussioner och det som har varit kritiken mot. Men hade ni fått, hade Sveriges Radio eller hade radiolyssnat överhuvudtaget fått en starkare ställning och en bättre potential om det hade blivit DAB? Jag tror att det hade blivit bättre för oss, det tror jag. Och det hade blivit betydligt fler kanaler och blivit mycket starkare. Och vi har haft mycket diskussioner, Christer och jag, om det här. Hur vi skulle kunna tillsammans med de kommersiella aktörerna gemensamt gå ut. Och vi sa ju från början att det skulle vara en gemensam satsning för att man skulle kunna få genomslag. Mm. Och det är ju det som har hänt i Norge där man nu har bytt till digital radio. Janne, du ska få sista frågan. För det var en sak som Jonas drog som faktiskt bekymrade mig och som jag inte riktigt var klar över, att den var så tydlig. Att Ekot är primärt för högutbildade. Det är ju ett skitstort problem.
Ja. Eftersom radion står för en så stor del av nyhetsförmedlingen. Så är det. Men man måste också betänka att vi finns på 50 platser runt om i landet. Vi har 25 lokala stationer som sänder hela dagarna, som sänder lokala nyheter. Så att även om nu Ekot skulle ha den här lite tyngre delen och mer avancerad journalistik eller tyngre och så har vi ju ett lokalt utbud där vi sänder, som sagt. Men det här måste ju ändå vara ett problem. Ni är så smarta så ni har diskuterat det här, är alldeles övertygade om. Hur har ni tänkt då att faktiskt göra Ekot så att det inte blir så exklusivt? Ja, men vi försöker ju naturligtvis på olika sätt ha en dialog med publiken. Vi hittar olika angreppssätt för det, för att kunna ha den där dialogen och kunna utveckla verksamheten. Och det är det vi försöker. Jo, fast jag är högutbildad, jag älskar Ekot, jag lyssnar på Ekot jämt, och det låter precis likadant som gjorde för 10 år sedan eller 20 år sedan. Jag ser inte att den här insikten, att ni har tagit in den, ibland blir de här försöken, jag kommer på SVT, jag vet precis hur töntigt det kan bli när man försöker göra saker så att det ska bli mer lättillgängligt. Men jag ser inte ens att ni försöker, och jag ser att det är ett problem, och då undrar jag, hur tänker ni då? För ni tänker, jag vet ju att ni tänker. Ja, men som sagt, vi försöker ha den där dialogen med lyssnarna och försöker hitta sätt att nå ut på bättre metoder för att nå ut helt enkelt, och också finnas digitalt och så. Så att det är det vi funderar på naturligtvis, så vi kan ha vilka angreppssätt vi kan ha och så. Nu jobbar ju inte jag direkt med nyhetsverksamheten, så det är svårt att svara på alla detaljerna. Men jag tror ändå att Ekot, alltså man måste tänka målgrupper här. Du kommer inte att kunna nå två helt skilda målgrupper med ett och samma program längre. Det funkar inte så. Man behöver komma ut med fler kanaler, om det så är över nätet. Eller om man skulle få till en digitalisering i framtiden, så tror jag säkert att det kommer finnas flera nationella nyhetskanaler, flera nationella sportkanaler, flera kanaler liksom olika tilltal till olika målgrupper. Det är så vi jobbar inom den kommersiella radion. Vi kan inte vinna alla lyssnare med en kanal. Det är omöjligt. Nej, och vi har ju också till exempel Petri Nyheter som är särskilt anpassade för en yngre publik. Och där vi finns på Instagram, och finns på Facebook, alla möjliga ställen. Så att vi används ju vägen. Väldigt lite om vi ska välja. Ja, men det är ändå stort genomslag bland de yngre. Jörgen, du får sista ordet i just den här frågan om den högutbildade approachen. Jag tror att det finns en idé om att public service, både Sveriges Television och Sveriges Radio, ska vara en lägereld för hela svenska folket. Jag tror att det är dags att den idén får vila, för jag tror att den tiden är förbi. Bara på grund av sociala medier, på grund av hur samhället ser ut. Lite som du var inne på, Christer, att man kan inte tilltala alla publiker samtidigt, utan det kan Ekot kanske få vara då en produkt för högutbildade, samhällsintresserade, och det kanske inte är fel, för att de flesta andra journalister lyssnar på Ekot och vidarebefordrar nyheterna förpackade lite annorlunda, men innehållet kommer ändå ut. Så lägerelden, den tror jag har slocknat, utan det här kommer bli en del i mediasverige på sikt. Och det är bara att titta på den politiska polariseringen, som jag skulle vara väldigt orolig över om jag var public service, för att den är ett gift om den får fäste, tror jag. Där det blir en politisk fråga vad man tycker om public service, då är man illa ute. Och det är vi alla lite oroliga för. Tack Jörgen Wittfeldt, tack Johan Pettersson och tack Christer Modig. Stort tack för alla medverkande i den här viktiga diskussionen, som jag tror att verkligen behövs om vi ska upprätthålla och vidareutveckla kunskapssamhället. Så tack allihopa. Nu är det dags att dela ut lite presenter till våra talare. Där finns de presenterna. Precis. Ja, absolut. Då vi börjar med... Föreläsaren. Och då är det min glädje att bjuda alla till en sommarmingel. Och tack och lov, det är sommar också idag. Och då vill jag avsluta med en stor applåd för Katarina. Tack så mycket. Nu ska vi mingla.